Hej, jag heter Eljal och strejkar varje fredag med Greta Thunberg. Hennes strejk har spridits världen över och heter Fridays for Future. Fredag på grund av att vi strejkar varje fredag och Future för att vi kämpar för att ha en framtid. Precis som reformisterna kämpar vi för att regeringen ska ändra systemet så att det blir lätt att göra rätt för klimatet. Vi kommer att strejka tills vi får en hållbar plan väl under 2 grader, helst under 1,5, som vår regering lovat 2015 under Parisavtalet. Fridays for Future är glada att reformministerna stödjer oss. Finns det någon här idag som har sympatistrejkat med oss? Igår var vi 40 000 barn i Tyskland, England och Frankrike. Den 15 mars kommer 40 länder att delta i vår strejk. I Stockholm kommer vi stå på Mynttorget 8-5 och vi är mer än 130 länder som kommer att delta. Nej, förlåt. Vi är mer än 130 kommuner som kommer att delta i Sverige. Vissa av era vänner kommer kanske säga att ni stödjer en skolkare. Janine säger att alla barn förtjänar att gå i skolan utan klimatångest. Och alla barn förtjänar verkligen att gå i skolan utan klimatångest. Att strejka är en gruppaktion som kan hjälpa att bota klimatångest. Tack. Det är väldigt kul. Jag vill säga också till Fridays for Future att det är ni elever som måste fixa det här, men jag tror vi allihopa här inne, alla reformisternas styrelse, alla, vi kommer hjälpa till så mycket vi kan, för ni har helt rätt. Vi måste rädda den här klimat, eller världen från den här klimatkrisen. Den är på riktigt och vi kommer göra vad vi kan och vi kommer stödja er för ni i framtiden. Så jag tycker vi ger alla de här ungdomarna över hela världen och i Sverige en stor varm applåd. Vi kommer stödja er.